Mitt namn är Laila Caligari och jag kommer från Studieförbundet Vuxenskola tillsammans med Bojana som vi har någonstans där. Vi är kollegor och vi har äran att få komma hit ikväll. Jag hoppas att alla kan förstå mig. Jag tar det på svenska, jag tar det inte på italienska. Är det okej? Ja. Det är så att vi har samarbetat under cirka 3 år, tror jag det, om inte helt fel. Och det handlar mycket om folkbildning och samverkan och ge och ta och förstå varandras kulturer som jag tycker är jätteviktigt. Jag förstod att herren som var här tidigare pratade mycket om samverkan mellan föräldrar, generationer. Om jag inte har helt, ja, han nickar igen. Egentligen är det samma sak här. Det tar tid att skapa en relation, en fungerande relation, och det är det vi också har gjort. Bland annat med Aziz som sitter där som ordförande. Tidigare hade jag kontakt med någon man som var väldigt trevlig som heter Habib. Jag ser inte honom. Där! God kväll! Som sagt, att skapa relationer, det tar tid. Och jag ser att det sitter en del människor där, en del här, en del barn, ungdomar och lite äldre, men bara lite äldre. Och jag hoppas verkligen att detta samarbete ska fortsätta. Men det krävs tålamod, det krävs att man förstår, att man kan kommunicera, och det krävs tid. Och vi tycker, både Bojana och jag, att det är jättetrevligt att vara här ikväll. Jag ser att ni har massa saker som ska hända här. Vi skojar så säger vi, det blir inte klockan 2 i natt. Skämt åsido, jag önskar er en trevlig kväll tillsammans med oss, tillsammans med er. Och jag ska inte hålla långt föredrag, utan vi kommer att träffas igen. Förhoppningsvis kommer vi till er, så vi kan tala lite mer nära. Jag är inte van att stå här framme. Men jag önskar med hela mitt hjärta en trevlig kväll. Med glädje, stark. Ursäkta, jag brukar inte komma tillbaka, men det gör jag. Jag fick en liten push här på armen. För att vi vill dela ut en liten present till er förening. Då ska vi se. Föreningens ordförande naturligtvis. Jag ska bara. Den är tung. Den är tung. Jag vill överlämna till föreningen. Vi fortsätter. Tack ska du ha. Tack. Tack så mycket. Mana lekku ce daga yau computer ne daga kullum ta